Jag tänkte byta en till edition box. En box. Som var från november. Black. Vad heter det? Black. Black Week är det väl? Nej, Black Friday menar jag. Kan man ens namn? Och jag rockade tydligen Chappa 2. Och det var för sent att lämna in den tydligen. Jag hann inte tid att se till. Men det är likadana grejer. Och jag kunde lämna tillbaka, men då skulle jag behöva betala frakt på. Och den var så billig och så lät jag det vara. Först är det Peter Thomas. 24 K guld. Det är ultralätt primer som jämnar huden och färg. Kan jag göra det här egenskapet. Samt som den ger vacker lister som Lixin Prime bidrar till att ställa hudens fuktnivå och hjälper hanusin, aloe vera och glosin. Strunt samma vad det innehåller. Går lika bra att använda under makeup som avslutande highlighter. Kostar originalt 525. 50 ml. Här är 14. Så det finns det. Vad är det sen? Det är den här. Det är en... Just det, travel size på den här guldiga då. Det här är full size. Läppstift med... SPF 15 som skyddar återfuktande samtidigt som den ger fin lyster och galans. Fantastisk lipstick som ger en mjuk och behaglig känsla läpparna utan att torka ut. Det känns som kladdigt. Du kan även använda läppstift som ett krämblås. Original kostar 229 kronor 2G. Och, här, och så står det att köra Linda Hallberg. Hjälp, katten skräms. Det står inget. Nej. Det står pop. Men det, kan, så det kanske är färgen pop. Då. Just det var det jag skulle kolla. Storleken. Jag hittar ingenting. Men vad ska, varför ska det sitta så fast? Våg igen. Då här är något. Väldigt mörkt rosa. Så jag tror det nästan kanske passar bättre nästan. Antingen att man blandar lite för att det blir himla mörkt. Kanske passar det någon sminkning men. Nummer 3. Det är Naked. En ögonskuggapalett. Rose ögonskuggapalett. Full size. Låt den kreativa flöda. Den med fyra matta, sex skimrande ögonskuggen, pigmenteriga nyanser som går i rosa, jordnära toner. Skapar från naturligt till glammiga looks. Skuggorna är enkla, placerade, byggbara och går att använda både var för sig och tillsammans. Den kostar 239 kronor. Det står ingen storlek, så jag antar att den är originalt. Hade jag inte öppnat? Nej, det är inte. Tiden inte. Tejp på båda sidor. Just så. Så ser den ut. Verkar vara jättefina färger. Plum, peach, gold, cream, nougat, coffee. Prosecco, rose gold. En massa perry, rose och rose. Någonting. Massa olika fina färger. Åh. Nummer 4. Då är det Fiorga. Någon slags mask. Original kostar 775 kronor 50 ml. Jag antar att det här är 15. Var det? Nattmask som boostar huden och naturliga aktiveringar som du kan sova. Hjälp till att förnya och reparera huden samt som du kan minska trötthetstecknen. Den innehåller hög NCEF, triagaskomplex som faktiskt antiegenskaper.
Masken är rengjord hud på kvällen. Ha. Nummer 5. Den här Molten Brown London. Bad och shower gel. En förvarande varje duschstund. Sparplissé med doft av mustiga kryddor och blommor tar med sig till tropika och duschkrämen har dufttoner av kardemumma och sedanträ och sandelträ och minsk. Lämna efter sin sensuella doft varma och blommiga toner. Du kan använda hela par droppar i badvattnet. Den kostar 260 kronor. 300 ml det här 100. Så då finns det större. Och den sista. Nummer 6. Och just den andra tvålen var ju som sagt deluxe size. Det här är travel size. Man får två. En rosa och en... Är det blå? Rengöringsbalm som förvandlar till slät olja vid applicering på torr hud. Effekt tar bort orenheter och makeup även vattenfast. Rengör ett djupt samtidigt huden lämnar återfukt och tar upp liten mängd av balm upp med fingrarna och serum med torr hud. Skölj av med ljummet vatten. Originalt kostar 249 kronor 100 ml. Och parfym 289 kronor 100 ml. Ska se. Vi kan få upp den. Jättesmå. Så ser den ut. Det är så lila blå, jag vet inte vad det är för färg. Ja, det är olika. Den här är original och den här är parfym, jag vet inte. Jag får söka lite vad som är skillnad på dem. Och precis kanske det är för... Ja, kanske för olika hudtyper. Ah, den här kommer vara spännande att prova faktiskt. Hoppas ni tyckte om videon så hörs vi nästa. Hejdå!